Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Automation Empire. Jag tänkte att vi ska försöka bygga lite tåg idag. För som vi ser här, de här är ju nästan superfulla. Trots att vi fraktar en massa via raketer. Så att vi måste bygga en liten tågstation som hämtar upp det här, tänkte jag. Och egentligen, det vi borde göra då är att du kommer där. Vi ska ta bort den här spåret. Så. Och så ska vi bara liksom... Ja, nu störde jag dig. Förlåt. Förlåt. Så. Och sen så kommer du upp här. Vi ska se. Gud vad det låter det. Bara sådär. Boff. För då får vi plats med lite nya tåg som ska komma här och lämna av det här någonstans. Men vi börjar då egentligen med att fixa Taugi Station. Och i värsta fall så får vi ta lastbilar också liksom. För vi måste komma upp i 30 000 kilo. Är det väl? Eller 30 000 ton? I don't know man. Kan man bara göra så här, tack. Vi börjar här. Tåg nummer ett. Så tåg nummer ett. Och så får du bara gå helt rakt här. Puff. Och sen ska du exita. Ta. Nej, det där kommer bli krock. Så va. Puff. Och där har vi första klar. Nu har inte du ström så du inte kan åka. Då kan inte du åka va. Men vi måste också då tänka lite. Det är inte alltid min starka sida. Jag tänker att vi börjar med två tåg. Och då måste vi ha en sån här. Ska vi se. En liten sån. Schmack. Sådär någonting. Så är det va? Jag tror det är så här. Så länge jag spelar här ska vi se. Nej, vi får börja med en sån. Sen så ska vi ha en trött mussa där. Som trycker in det så. Schmack. Och sen ska vi göra en likadan så här. Puff. Och en silo. Så. Jaha. Just det är så här lite... Det är såna här grejer. Det stör mig lite faktiskt i det här spelet. Att det inte alltid bara synkar rätt. Så. Boom. Och ska vi ha ett tåg här då. Du ska ju också ha en exit. Så. Och sen ska vi ha ett spår. Och sen är väl det här säkert då i vägen va? Eller? Funkar ändå och bara köra över. I don't know. Ah, jag missade. Okay. Lilla tåget, kom nu hit. Kom nu hit, där sitter du bättre. Så. Varför kan jag inte bygga här? Jag kan inte bygga precis på kolan. Kula. Okej. Okay. Men, problem. Det är till för att lösas, anser jag. Så gör vi så här, schmack. Så, varsågod. Sen ska vi koppla ihop lite ström. Så, varsågod. Och så kopplar vi ihop det sen. Men, vi måste ju också dumpa av en massa, vad heter det? Megafuel här va? Så att vi gör en liten sån här. Puff. Så, och så tar vi en till. Vi kan börja lagra lite om det skulle behövas. Så då. Det jag önskar det är att man på något sätt kunde liksom ändra levels på det här. Eller såna här rör. Så att den här kan gå över här istället. Liksom. Nu kan man inte göra det. Så. Det vi behöver är att ni ska suga upp sån. Schmack. Och då ska det vara en sån där. Sen vill jag jättegärna ha att det är två tåg som åker här. Får jag så? Nej, det gör vi inte alls. Tror jag. Vi får se hur det här går. Så va? Okej, rock'n'roll. Lite speed på det här nu. Mm.
Så där, då tror jag det mesta av det är klart. Nu ska vi bara koppla ihop elen så att tågen har el. Jag har faktiskt glömt vart jag har alla mina elstationer. Men spelar det så stor roll? Det borde vara här någonstans. Så jag säger helt enkelt. Utan till elnisse. För säkerhets skull. Så, boom, gud vad sladdar det blev där då. Olja är ju sånt vi skulle kunna börja sälja också rent spontant. För det är hur fullt som helst där. Men nu har vi i alla fall lite megafuel och det borde komma lite tåg. De här fylls upp ganska snabbt. Så att vi ska nog göra en till tågis här va? Där vi säljer olja. Här kommer de nu. Börjar fyllas på. Jag tror alltså det är nästan bättre att köra mindre, alltså mindre antal vagnar som åker oftare istället. Jag bara får den känslan. Har jag rätt? Jag vet inte. Det kan vara jättefel. Eller så är det inte det. Det vet inte jag. Så där tror jag. Nu tuttar vi igång och ser om det här funkar. Ska vi tumma ut lite olja. Sen har vi faktiskt hur mycket etanol som helst också vi skulle kunna sälja. Så att här har vi oljeförsäljning. Och så ska vi få upp den här nissen då. Vi är uppe i 11 000. Vi ska upp 3 gånger mer. Se hur mycket olja det fraktas. Och se om de här behöver förlängas lite. Så där. Nu är oljenissen klar. Sen är egentligen bara fortsätta. Då tar vi etanol och så sen kan vi ta guld om vi har för mycket guld och så vidare. Men målet är ju 30 000 kilo. Nu är vi uppe i hälften på 3 månader. Vi har gjort halva månaden. Så det är inte helt omöjligt att vi faktiskt fixar det här redan idag. Mysigt. Mysigt, mysigt. Vi tjänar 1 miljon i månaden. Vi har 70 miljoner så det är liksom pengarna, inga problem. Och jag menar, ska vi se hur ser det ut här vid raketerna då? Det är fortfarande väldigt mycket fullt här. Så att det är helt okej att frakta undan så mycket som möjligt den här vägen. Du har till och med inte tömt ut allt. För att du kanske är lite kort i rocken. Varför har inte du tömt den där lille? Det vet inte jag. Ja, för den här är superfull. Kanske vi ska göra så här att vi sätter... Jag har fått för mig att det blir fler vagnar då. Och så börjar jag fylla på olja här och skickar iväg den. Nu är det dags för etanolen då. Som vi har så jävla mycket av. Vi börjar här borta och gör ett tåg för där. Det är massa vatten och skit här i vägen. Men det är väl starten som är viktig tror jag. Eller? Får du väl åka ut här då, exit. Det är ens möjligt. Nej, för det här tar kartan slut. Ja, då kör vi lastbilar med etanol. Inte mer än så. Vi måste bara upp. Upp med vikten. Kör vi en liten klassisk bilbana. Det var länge sedan vi använde. Ska vi ha en entry. Entry får vara här borta. Ska försöka koppla ihop det här på något sätt. Men vi ska göra värsta långbana nu. Med såna gripklor. Och för det så behöver vi lite såna här lådor. Undrar om du får plats här. Vi får se. Okej. Nu blir det då, ska vi försöka connecta ihop allt där. Jag tänker typ 3 olika såna här som går hit. Nu ska vi se hur många har vi. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 per varje. Ska vi connecta helt enkelt. Så vi börjar med er 2.
Så, nu har vi börjat med den här. Men sen tänker jag så här, vad händer om det blir för fullt här? Då måste vi optimera där lite. Så, därför tänker jag att jag gör så här. En load station. Här. Bam. Så tänkte jag bara. Min starka sida. Unload station så här. Bam, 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 bam. För att då ska ni kunna hämta upp. Här. För som vi ser, det blir fullt väldigt snabbt här. Och sen tar vi då en load station så. Och så gör vi ett band. Så här. Du hämtar upp här. Och du laddar här. Och så bara får du gå som en jävla jojo. Hopp. Och då kan ni hämta upp där. Om det skulle vara så här. Så blir det fullt. Då avlastar han liksom. Det är skitbra. Kan gå som en jojo där. Och just nu så ser det ju ganska bra ut. Det vill säga att nu börjar det bli fullt. För nu är de iväg. Vi får se hur mycket du hinner ladda innan de kommer tillbaka, tänker jag. För blir det fullt där, då bygger vi en till. Så, och nu blir det fullt. Och då håller du bara på så där. Så då gör vi så här. Puff. Load station där. Och unload station. Där va. Får vi se nästa runda när de kommer tillbaka. Behövs det ännu mer. Det ser inte så ut va? För jag kommer en och hämtar upp nu. Eller nej, det var det här tåget. Kula. Kan behövas en till då. Ja, vi kör en till. Sen tror jag mud tracking optimerat faktiskt. Och då delas det där upp lite bättre liksom. I think that's good. Tänker det viktiga är ju att de här aldrig åker tomhänta. Att alla nissar alltid fulla. Vi ska se här. Om det behövs en fjärde. Jag tror ju inte det. Better safe than sorry. Är det en som åker full hela vägen eller? Glömmer du? Har jag inte koppla in dig? Eller vad händer här? Ah! Idioter! Nej. Du åker ju med last. Du åker med last. Men varför? Aha, undrar om det kan vara så att du åkte och sen hann det inte fyllas på med ny lastbil. Och jag räknar ju på att det är 10 sådana här, men det är bara 6 stycken per... ja. Per lastbil. Oh well. Oh well. Det verkar ändå... vi får köra en till då. Kula! Matten failar så att säga. Eller... skulle vi faktiskt kunna dra en till sån här. Men nu börjar bli tjockt. Och det är där jag vill liksom undvika på något sätt. Ska vi se, hur går det med vikten nu? 24! 24 000 kilo! Rekordet ligger på 25 000. Så att vi får bygga ännu mer som vi kan frakta undan liksom. Jag tror vi har fullt med guld också här borta faktiskt. Ja, inte fullt. Men oljan här ligger fortfarande full. Oj, det är jättefullt här. Ja, då rullar den på i alla fall. Har vi något annat som är så här superfullt? Ännu mer olja. Här har vi lite gold fuel. Den ser bra ut. Vad är vi här då? Kol. Men det, kol känns ju inte jätteaktuellt att frakta. Utan i så fall är det mer mega fuel vi behöver bli av med. Alternativt så har vi också massa sån här grain. Och utöka det här nätverket kanske. Etanolbilarna. Hmm.
Jag tänkte inte jag till riktigt kanske. Men det är väl bara entryn som måste vara i närheten, va? Sådär. Jag kopplar på 3 lastbilar till. Det är skitbra. Vi är uppe i 20 000 kilo nu. Hälften av månaden. Så att vi skulle kunna med lite tur faktiskt komma upp i 30. Om det synkar bra. Men det som blir bra också att de här kommer plocka upp mer. Eftersom de kommer kunna tumma sig mer. Vi får se här hur det går efter någon månad. Den har ju minst en lastbil med sig släp hela tiden. Kommer den. Och sen har du 1, 2. Jag har 2 stycken kvar. Och du är på 20 av 22. Så du skulle kunna få en halv lastbil till. Nästan en halv. Ja, så här. Vi utökar det här till att börja med. Ska vi göra en till väg. Sådär, är det snyggt? Nej. Fungerar det? Ja. Det är lite så man får tänka. För då ska du ha lite kvar som du kan sätta. Nu har du 4 kvar. Men det kommer du inte ha nästa gång. Och 23 kilo halva månaden. Men det har lite med tågen går, tror jag. Det här är ju liksom proppfullt. Hade jag kunnat. På något sätt så hade jag tagit mer, ännu mer. Vi skulle vi kunna göra med faktiskt de här. Skulle kunna ha ett tåg som bara dumpar vidare. Det här. Jag vet inte hur ofta de här åker. Det känns ju som ganska ofta ändå. Vi får vänta en 3 månaders period till. Se om vi kan klara rekordet. Eller var 25 888. Det borde vi kunna göra, tycker jag. Please. 26 000 nu är rekordet klott. Och så är det 4 där som kan bara dumpa av där. Jag vill nästan bara. Kan ni åka. Även om ni inte är fulla liksom. Det hade varit nice. 27 000. 3000 kilo till behöver vi. De här tågen är ju fulla. Vi gör så här, vi testar. Jag skulle vilja egentligen synka tågen så att alla åker exakt samtidigt. Kommer de? De där är ju synkade i alla fall. Men det hade varit nice om de här också hade synkats. Ja, de är hyfsat synkade. Men de är lika långa ändå, va? 30 000 kilo alltså. Sen kommer jag inte veta, alltså. Undrar om jag bränner slut på allt bränsle här. Det tror jag inte. Det produceras jädra mycket. Vi har ju grain vi skulle kunna fixa och oljan är full här. Vad är det som inte är här då? Ja, det är rå, alltså det är den färdiga oljan. Varför står ni stilla, undrar jag? Ja, det var en anledning till att oljan var lite för mycket kanske. Någon som står still här? Nej. Bara kolla alla fabriken också så att inte jag gör bort mig. Här omvandlas ni bara. Vad är det du tar in mer? Är det olja, va? 28 576. Tänker om man ska transportera ännu mer megafuel. Kanske ett tredje tåg. Men vart ska det få plats? Bosse Lasse. Ja. Ja, success! Thank you! Så det är egentligen första målet. Sen då nästa mål är faktiskt 40 000. Men nu har vi egentligen klarat spelet. Vill ni att jag ska börja om på ny bana? Ja, då ska det här klippet ha 1000 tummar upp. Annars pausar vi det här tills vidare. Om det inte kommer någon rolig uppdatering eller så. Men där har vi egentligen klarat första banan. Det tog ju
ganska många timmar. Det är säkert en 20 timmar. Alltså det är en timme bara idag. Jag hoppas ni har gillat den här serien. Glöm inte att tumma upp det som sagt. Glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna gärna en kommentar. Så ses vi imorgon och då blir det något helt annat. Hej hej!